tjänstgjorde vid hovet. Alltså hon var en del av kungens personal och hade ju därför en viktig roll. Hennes senaste tjänst som hon avslutade i december 2015, det var som överhovmästarinna. Och det är, vad ska man säga, den högsta tjänsten som man kan ha vid hovet. Då är man överhovmästarinna, då ingår det bland annat att man ska inspektera de kungliga bebisarna som föds och sådär. Och det var en post som hon hade vid hovet från 94 till 2015. En ganska lång period ändå som hon hade den här väldigt, väldigt viktiga rollen. Och i den funktionen som överhovmästarinna så kommer man alla i kungafamiljen ganska nära. Man ger många råd längs vägen i de kungligas arbete. Och på det sättet stod hon kungafamiljen väldigt nära. Och innan det så var hon statsfru, vilket innebär att man är chef för drottningens stab, alltså medarbetare. Men genom sina olika roller vid hovet, och även efter att hon slutade jobba vid hovet 2015, så har hon ju varit en väldigt, väldigt, väldigt god vän och nära rådgivare, får man väl säga, till hela den kungliga familjen. Så att det är klart att det här är ett väldigt ledsamt besked